Vi börjar med Niklas 38. 3-8. Bertil 14. 1-4. Ivar 24. 2-4. Bertil 1, enkel 1. Oh, då får vi koreografi här. Gustav 57, 5-7. Niklas 40, 4-0. Niklas 45, 4-5. Och så Ivar 20, 2-0. Niklas 42, 4-2. Olof 72, 7-2. 72 alltså. Gustav 59, 5-9. Gustav 55, 5-5. Bertil 2, enkel 2. Ivar 26, 2-6. Och så kommer Olof 75, 7-5, 75. Så har vi Olof 74, 7-4. Niklas 37, 3-7. Olof 73, 7-3. Jag kommer Ivar 30, 3-0. 30 alltså. Gustav 52, 5-2. Och så Bertil 10, 1-0. Niklas 32, 3-2. Så har vi Gustav 54, 5-4. Olof 68, 6-8. Thank you.
Regel sexa. Nu blir det bingo i publiken. Ja, visst. Och så har vi Gustav 47. 4-7. Ivar 17. 1-7. Niklas 41, 4-1, 41. Bingo! Där var det bingo! Bingo, bingo, bingo! Grattis till er som fick detta. Ring till mig 099-432-32. Så väntar luckorna. Tack så mycket husbandet och tack Klabbe. The Shadows och Apache. Helt underbart. Nu ska vi se om jag inte direkt har fått någon på tråd.